The Jinx. Hallå! Jinx och välkomna till den stora grottan som bara blir större och större och större. Hörrni, välkomna tillbaka. Hörrni, då ska vi försöka se om vi kan utföra det här. Den tror jag kan göra, men jag tänker mig på den här. Use the items required in this quest to make a portal to the end. Google artificial end portal on more info on how to build it. Oh. Google artificial end portal. Ha! Så den borde vi kunna tillverka. Och den här tror jag. För i förra avsnittet så satte vi ju faktiskt upp den som är här borta. Hur mycket ström? Det är inte alls mycket. Den här satte vi upp i förra avsnittet. Och vi har fått en... Wow! Vi har fått en hel del. Vi har fått 3 sådana där. Drop of Evil. Alla redan. Men det jag är intresserad av just nu, det är de där. Jag tror Wither Dust med som vi behöver ha. Sen ska vi ha lite sådana där. Och sen ska vi se om vi kan få den här, få lite liv i den här också någon gång. Sen vet jag tusan om vi ska försöka fixa till Whippet och hans lilla kista där. För det här skulle jag vilja automatiskt kunna gruppera. Och jag tror inte vi kan ta de här, va? Nej. Kan vi göra det 3x3 då? Nej, vi har ju bara... Har vi några mer grains här förresten? Grain, det har vi. Så. Och så. Nej. Så de kan ju inte bli kompakta. Så. Men allt annat kan ju bli det. De här kan ju bli 2x2. De kan bli 3x3. Ja, skit av det. Då är frågan. End portal. Den där. Och de kan vi få ifrån Legendary Lootbags. Kan vi få End Portals. Men vi borde ju kunna bygga dem. I och med att vi har de här grejerna. Så det vi ska göra nu. Det är att vi ska se hur vi ska göra. Vad vi behöver ha. Men 3 Wither huvuden behöver vi i alla fall ha. Och jag tror att om man tar Wither Skull de här. Så får vi ett huvud. Så. Boom. Då har vi de 3 i alla fall. Så då kan vi claima en sån. Då har vi gjort den. Nu är vi inne på den här. Där vi skulle rent teoretiskt och praktiskt kunna döda en Wither. Vi kanske gör det idag också. I detta avsnittet. Vi får se. Men vi ska in på den här. Vi behöver göra en Evil Tear. Ha 16... Hur gör vi Endstone förresten? Har inte vi gjort Endstone? Jo, vi har. Hur många är det vi behövde ha? 10. Så vi saknar en. Är det inte så att det är Glowstone? Jag måste kolla upp det. Hur är det vi gör de här? För jag tror att man gör det i samma stil som till den där. Med lava och obsidian. Eller... Och lava och glowstone. Vi ska se om det är så. För i sådana fall så då är jag lite imponerad av mig själv faktiskt. Så vi tar lava. Kan jag hälla tillbaka lavan i den här? Kan jag så här ju? Där. För jag vill inte ha det här vattnet som är här nu. Så. Så jag lägger in den. Så hämtar vi en ny lava. Nej. Då tar vi tillbaka den då. Om det ska vara på det viset. Så lägger ner den där. Och sen. Yes, det var så. Okej, okay. Då har vi 10 stycken endstone. Där. Så det är de klara. Detect. Endstone. Vi behöver ha 16 obsidianer. Och det tror jag att vi ska ha här inne.
tror jag. Tror. Där. 16. Vi har 31 stycken. Så jag tror vi har mer i den där. Okej, då är de klara. Vi behöver göra oss en Evil Tear. Hur gör vi den då? Evil Tear. Det är en sådan. Det är ett Witherskull och Gas Tear och en Ender Pearl. Vänta lite nu. Gas Tear. Har vi Gas Tear eller Gas Tear? Hur kan vi göra dem? Det är kompressa lite nu. Det är solsen. Ah, men hörni. Sol. Det här kan vi göra. Jag tror att vi gjort så här innan. Så jag tror att vi tar den och sätter där. Så. Hur mycket diamanter har vi? Diamonds. Mesh. Den. Så. Frågan om att vi skulle kunna göra två till. Visst kan vi det. Så lägger vi ner dem där. Så går det lite fortare. Så kan vi stå här. Jag tror att sist fick vi en tear där. Nej. Där fick vi en tear. Bra. Och sen så ska vi då ha. Vi skulle kunna. Wither. Ja, men vi kan göra en till. Så. Som vi då använder till den här. Och sen har vi Evil Tear igen. Evil Tear. How do you do it? An Ender Pearl. Det är tur att du dödade lite Ender Pearls. Eller Ender Gubbar då. Alldeles precis. Så. Och sen så ska vi då ha en sådan. Då har vi en Tear. Den är klar. Nu ska vi se. Vi ska ha en End Rod också. Och då behöver vi ha Ender Dust. Och det är där de här kom in. Så, då har vi de två. Och sen har vi obsidian där. Vad händer nu då? Men det nu vi inte har. Vi har inga såna här. Två såna. Och sen en, två såna. Vad är det för något? Ender Tether? Ingen aning. Och då är det ju bara de här vi behöver ha. Och vi har inte de blommorna. Allium, pink, lilac. Eller vänta! I den... Oj, där satt en sån. I den här som genererar massor med saker till oss. Kolla här. Vi får massor med vanilla saker från den här. Och jag tror ta med tusen att vi har en där lilla. Jag tyckte jag såg den innan. Men där. Shores plant. Sweet. Okej. Okay. Då ska vi se. Då borde vi kunna plantera den här. Det är en sån dubbel. Skulle kunna sätta den där. Sen ska vi kunna bonemilla den här. Och då får vi flera sådana. Då har vi förökat den. Bra. Och en, två. Så. Easy peasy lemon squeezy. Den här var ju skitenkel. Detect. Ser ni? Den är klar. Claim. Back. Då ska vi se. Den ska vi öppna sist. Tar vi den. Boom. Nature core. Oh! Vet ni vad det här innebär? När man sätter upp en nature core så kommer det börja växa träd och grejer runt den här. Och man kommer inte kunna få bort den. Men det kommer växa träd och buskar och gräs och allting runt den. Och sen kommer det spånas en massa mobs i den här också. Eller mobs. Sådana här passive mobs. Okej, okay, då ska vi se. Vad fick vi här? Boom. Epic bacon. Oh yes. Smarrigt värre. Då ska vi se. Vi slänger in de här grejerna här. Så, vänta nu. Rod. Där. Vi behöver ha en sån. Sen tror jag det är
Om jag inte minns helt fel, om jag inte minns helt fel, så kan vi faktiskt skapa en sån här. Så om vi tar hammer, den, så tror jag att om vi sätter den här inne, så vill jag ju då att så där. Jag tror det där blir jättebra. Sen ska vi gå in, va? Jag tror vi går in där. Så det blir som ett litet rum här. 1, 2, 3 runt. För jag tror att det är 3, 3. Hur var det här? Jag vet att jag kommer ihåg det. Eller, den här, jag tror att den här ska vara så. Så vi ska ju faktiskt gå ner. En nivå till. Så. I den här nivån, tror jag det, ska vi ha de här så här. Och sen den här ska vara jag tror att det ska vara hörnen också. Vi har 4 kvar. Så här ska det definitivt vara. Perfekt. Så vi sätter dig så där. Sen behöver vi hämta lite sten. Inte tillräckligt nära. Där. Stone. Inte stå-in. Stone. Boom. Jag för mig det är så här. Där. Och sen ska vi så. Där. Så här kommer bli vår endportal. Och sen tror jag att vi ska ha den där. Så. Och sen skulle man klicka på den här där på. Eller ska den vara ännu högre upp? Den kanske ska vara ännu högre upp. Så då sätter vi den där upp istället. Så. Och sen den där. Det är någonting sånt här i alla fall. Nu. Åh, jäklar vad läckert. Kolla. Nej. Läckert. Så hoppar vi ner där, nu så kommer vi till draken nu. Så nu har vi en portal till end. Precis. Okej. Frågan är, ska vi fixa till det eller ska vi döda en wither? Hur ska vi göra? Vi ska se här borta. Vi skulle ju faktiskt behöva ha en stjärna. Nice. Sweet baluba. Vi skulle kunna sätta fart på den här, så den här mördligas väldigt mycket. Vi har epic loot bags. Vi skulle egentligen gör vi det enklast. Om vi detta. Ja. Jag ska fundera lite. Jag tror att vi tar mobfarmen i ett annat avsnitt. Och så gör vi så här. Att vi hämtar lite obsidian. Obsidian. Det är där. Och sen så behöver vi ha lava. Har vi ingen? Har vi någon bucket då? Det har vi. Så då skulle vi faktiskt kunna ta inte den.
Och inte där heller. Har vi så vi kan ta här? Nej. Så då får vi helt enkelt slänga in lite. Vad händer nu? Oh, mitt tentbord låste sig med rakt fram. Okej, den är ju så här. Så det är ju den här som borde vara snabbast av ju. För att få lite lava. Då ska vi se, vi kan slänga in det där. Vi behöver ha den. De behöver vi ha. Den kan vi slänga in, den kan vi slänga in. Vi behöver ha en lever. Det har vi där. Och sen ska vi ha en... Oh, för vi ska dra igång en wither här inne faktiskt. Vi behöver ha en... Vad är det de heter? Piston. Vi behöver ha en piston. Där. En sådan. Så. Sen tänker jag mig då att vi ska ha den någonstans också. Vi skulle kunna ha den här. Så vi ska ju då ha en sån här pista som är där. Och sen ska vi ha den där. Och sen kommer vi då sätta dit den här. Och sen här va. Så högt då. Kommer det bli så högt? Det här ska bli intressant hörni. Det här ska bli väldigt intressant. Så det vi behöver ha nu då, det är ju en torch där. Och sen ska vi ha lava där. Lägger ner den där. Vi tar lite vatten, lägger det på. Så får vi obsidian. Så, tackar! Där. Nu har vi 12 stycken. Så det vi ska göra nu är att vi ska göra en wither. Reinforced stops wither boss death. Nej, inte den. Den. Witherproof. Den här ska vi göra. Så vi behöver ha järn. Och järn får vi ha där. Visst är det. Så vi gör så. För då skulle vi nog kunna tillverka dem. Där. Det där blir skitbra. Sen så, för vi ska ju kunna sätta in, vi har torchen där. Eller vi skulle kunna sätta den där istället. Så vi kommer ju placera ut de withen här. Och så kommer huvudena här. Så kommer det sitta där en. Sen tror jag frågan om att vi ska måste tända upp här uppe så det inte blir helt mörkt. Där. Det där tror jag kan vara witherrummet. Ska den vara så här? Jag tror att den är så. Jag skulle nog våga säga att där. Det fanns ju den här with the boss death stops with the boss death sounds. Right click to hide boss bar. Ja, då ska vi se. Sol, sand. 1, 2, 3, 4. Och sen så behöver vi ha ett svärd va? Sword. Knockback ska vi inte ha. Vi ska ha mending, looting 3. Den ska vi ha. Oh yes. Oh yes. Nu ska vi se. Ska vi döda en wither här nu då? Så vi sätter dem. Inte där. Så. Och så sätter vi huvudena på där. Och sen trycks ju den upp. Ja men jag tror ta mig tusan att det här funkar. Är ni med nu då? Och sen upp. Så ja.
Och nu hoppas vi att den inte... Shit, det var högt. Det var högt. Music. Hostile Critics. Vi drar ner den till 9. Han dödar sig själv, ser ni det? Och så kan jag ju bara stå här och mala slag. Men han kom ingenstans i den här. Han sitter helt fast. Nej, jag måste nå ner lite till. Vi tar ner master volume då. Så. Mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Snart ska han bli gul. Där blev han där. Och nu... Har vi looting på den nu? Det har vi. Bra. Kom igen nu då. Ge oss en stjärna. Give me a star. Kom igen nu då. Åh. Några slag till. Där ja. Oh yes. Oh yes. Och sen fäller vi ner den så. Så har vi dödat en wither. Vi har vår första stjärna. Our first star. Och Supreme Essence. Oh. Sweet. Okej, okay. Då ska vi se. Då har vi nog så att vi kan få den där va. Detect claim back. Då är vi den klar. Där. Och ska vi öppna den här direkt. Boom. Upgrade speeds. Upgrades. Då ska vi se. Har vi. Vad är det någonting vi ska använda stjärnan till är det ju. Och jag kommer inte ihåg vad. U. Jo, jag tror att det är till den här Draconic. Om vi gör så, så borde vi kunna göra så här. Den, och så borde vi kunna detect claim på dig, så får vi den. Men det jag tänker på, det är den här Advanced Dislocator. Advanced Dislocator. Den här. Boom. Vad är det här? This Unbound. Kan vi göra en sån? Vi kan ju göra en sån. Boom. Den. In där. Och sen en sån. Boom. Finner mag. Sen är det en, två, tre. Sen är det Waven Core. 8 miljoner RF. Waven Core. Kan vi nu göra va? Vi behöver ha... Advanced Dislocator. Draconic. De där. Så vi slänger in dem här så borde de kunna bli ingots. Vilket, det här går väldigt sakta nu. Så. Och sen lägger vi in dem så. Och då har vi den där. Och då kan vi gå tillbaka där och så kan vi ta den där. Detect, claim back. Så har vi gjort den också. Advanced Dislocator är det ju nu. Den här. Så då behöver vi ha 4 sådana. 3 Ender Pearls. Och den ska vara i en Tier Wavern. Tier Wavern. Och det är vi ju inte. Så vi kan inte göra den ändå. Ah, men vi fick en wither i alla fall. Ska vi öppna den här nu då? Tjup. Black Lotus. Den är bra. Och så nu har vi en till. Schmack. En Invar Hammer. En Invar Hammer. Men vi har lite i alla fall till framtiden. Waven. Fusion. Fusion. Den kan inte är så svår. Jag tror det är den här lila va? Fusion Crafting. Och då behöver vi ha... Ah, vi behöver ha jättemycket egentligen. Men det får jag göra off-cam i så fall. Då ska vi se. Har vi något skoj överhuvudtaget i den här? Oh, titta där. Epic Loot Bag. Här får vi bra grejer alltså. Men jag tror faktiskt ett stopp där för idag. Hörde, gillar oss lite idag och vill se mer. Glöm då att inte trycka en tumme upp. Glöm att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.